Glimtsports fotbollsmagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Kevab. ICA Supermarket Skåre, Hagalunds montage, Kevab och Liverpool Travel. Välkomna till Glimt Sports fotbollsmagasin nummer 3. Nu ska vi ta en närmare titt på värmländsk fotbolls stolthet, superettanlaget Degerfors IF. Degerfors IF är det absolut mest framgångsrika laget i värmländsk fotboll, med en lång meritlista och med oerhört mycket fotbollstradition. Laget grundades 1907 och hemmaplanen heter Stora Valla. Degerfors har spelat 29 allsvenska säsonger med ett silver 1941 som främsta merit. Man har också vunnit Svenska Cupen 1993. Och under årens lopp så har profiler som Gunnar Nordahl, Ralf Edström, Sven-Göran Eriksson och Olof Mellberg representerat klubben, bara för att nämna några. Patrik Werner, sportchef, Degerfors IF och lite av den starka mannen de senaste 10 åren. Nu är det snart dags. Ja, det är skönt när det sparkar igång. Det är alltid skönt när våren kommer och att man vet att det närmar sig. Så det är bara positivt. Mm, du har jobbat med truppen i vintern. Berätta lite hur du har tänkt. Nej, vi hade ju ett tufft ekonomiskt år med lite besparingar. Så vi har fått en lite mindre budget att jobba med. Och då gäller det ju att vara ännu mer noggrann. Man har inte råd med fel. Så därför har vi ju väntat. Vi har haft en mängd med provspelare här. Och vi har väntat in det sista till vi tycker att vi har hittat rätt. Och än så länge så känns det bra. De som har kommit in har varit bra under försäsongen. Och visat att de har presterat från dag ett egentligen. Så det känns bara positivt med alla nya som har kommit. Har ni andra lite grann inriktning här eller möjligheter när ni plockar in fler provspelare och har du utvärderat? Nej, den största ändringen är ju att truppen varit klar senare. Vi har varit väldigt noga med att truppen ska vara klar så tidigt som möjligt så att man kan spela ihop ett lag från januari månad egentligen. Och de förutsättningar har ju inte tränarteamet fått i år, utan vi har väl medvetet väntat tills vi har känt att vi har hittat rätt. Så vi kanske inte har fått de veckorna som man önskar att spela ihop en grupp, men det har vi varit medvetet för att vi är mer noga med att det ska vara rätt spel och rätt karaktärer som kommer in. Mm. Du ser på laget och jämförs med tidigare lag du har byggt, vad säger du då? Nej, men det som är positivt är att vi har gjort en bättre försäsong än vad vi har gjort under många tidigare år. Vi har slagit Djurgården borta, vi har slagit Helsingborg borta. Sen orkar vi inte med BP, vi fick en utvisad i första halvlek, så vi orkar liksom inte med att störa dem. Men det var till 85 minuter när de gjorde målet i alla fall. Så Svenska Cupen har ju varit väldigt positivt och där har ju de här nya spelarna visat att de har klarat sig väldigt, väldigt bra mot bra motstånd. Så det är positivt. Några spelare du, som publiken ska, ja, det här har vi någonting som kan vara extra i år. Nej, det är svårt. Jag tycker att samtliga har varit bra som har kommit hit. Sen har de lite olika egenskaper. Men jag tror ju att en sån som Sargon Abraham är ju en sån som publiken gillar att se. Det är ju en lirare. Drar lite med sulor och gör lite tunnlar och är inblandad i mycket offensivt. Så det är en spelare som jag tror att de kommer att gilla. Superettan då, kanontufft. Ja, den serien är tuff, det vet man ju som har varit med här nu. Så det är hårt jobb som gäller. Sen nu har jag varit med så många år så jag vet ju att får man till en grupp och ett lag som maxpresterar så kan man vara med i toppen på den. Men sen har ju en del allsvenska lag också känt på att det kan gå rätt fort åt andra hållet också. Så det är små marginaler och gäller att få ihop det och jobba hårt för att liksom bli bättre hela tiden. Så tror jag att vi ska kunna göra en bra säsong i alla fall. Klassisk mark, Stora Valla, fotboll, andas när man kommer i närheten. Varför ska värmlänningarna åka och titta på Degerfors? Ja, vad tänker du? Nej, men det är ju som du säger, det är ju en klassisk mark. Mängder av spelare har ju gått igenom här och
samtliga i Degerfors tycker att det är väldigt viktigt med fotbollen. Så vi ska försöka, vi tappade ju lite publik förra år, vi ska försöka få tillbaka dem i år. Och jag tycker att så många som möjligt ska ta sig ner. Sen är det lite nyheter kring arenan också som gör att det kan bli extra attraktivt att komma ner. Så det blåser positiva vindar just nu. Hoppas att vi ska få till ett bra år också. Nyheterna kring arenan kan du väl ta nu direkt när vi står här? Ja, vi fick ju till ett logebygge förra året där det har varit väldigt positivt. Där det är stort sett slutsålt till augusti. Vi kommer ett nytt matchvärldsevent där det kommer att vara en stor altan där du också kan följa matchen ifrån. Och sen har vi våra guld, silver, brons sponsorer får vi gå in i VIP-tältet och där har vi även nu sålt VIP-medlemskap för medlemmar så man har möjlighet att komma in där också. Så det känns som att det är lite positivt kring klubben och kring arenan också. Så kom ner och titta hur det ser ut. Hur viktig är starten? Ja, den är väldigt viktig. Jag har ju varit med många år som tränare och haft trögt inledningsvis och förhoppningsvis så ska Stefan och company vända på det här och att vi vinner i början av serien och fortsätter så hela året. Nej, det är spännande faktiskt. Det kan bli intressant. Det är en jämn serie så det blir kul att se hur vi klarar oss. Var med redan förra året och ni fick kämpa. Ja, det flöt inte direkt på förra året. Vi fick en tung start och vi fick aldrig igång spelet så det känns som att vi jobbar i motvind nästan hela säsongen. Men ni löste ju det här till slut i alla fall. Ja, vi ryckte upp oss på hösten så räddade oss kvar det så det kan vi ändå ta med oss. Vintern och Raran var som du känner. Jag tycker jag har sett bra ut på träningen. Vi har haft lite, en del skador och så, men det har varit bra tempo och bra kvalitet. Och sen gick vi ju ganska bra i Svenska Cupen och de matcher, så det ser lovande ut. Det sköt väl in lite energi i gruppen och att det kunde känna på de där lagarna. Ja, verkligen. Man fick ett kvitto på vad man stod ungefär. Typ, så vi visar att vi kan stå oss bra mot bra lag. Vilket mål tycker du man ska ha med Degerfors IF? Ja, det är väl svårt att säga, liksom, men prio 1 är ju ändå att klara sig kvar. Sen får man se lite vilken start man får och så, men så det är svårt att säga exakt. Vilka tror du vinner serien? Det är ju några favoriter, det är ju gamla allsvenska lag och hårdsatsande lag. Det är en tuff serie. Ja, det är det. Men jag tror faktiskt Darkrud tar hem. De har en bra trupp och den är bred framförallt. Så. Ja, Alexander Nutt Andersson tillbaka i Degerfors. Ja, det känns bra att vara tillbaka igen. Vi kan väl berätta om den här utflykten du gjorde, vad till USA? Ja, jag spelade ju för Jacksonville Armada heter laget i andra divisionen i USA där. Från, vad var det, sommaruppehållet här jag stack. Och så spelade jag där tills oktober och sen så, ja, flyttade jag hem igen. Det var en ganska tufft att följa vad som hände hemma då under sommaren. Ja, men ändå så ryckte jag upp oss lite under hösten så det kändes ändå rätt så lugnt tyckte jag. Så det var skönt att se. Vad tänker du inför den här säsongen då? Ja, vad tänker man? Nej, men det känns som det är lite nystart. Vi har ett nytt spelsystem och bytt ut en hel del spelare och in med yngre folk och sådär. Så det är väl lite generationsskifte och som sagt var ett nytt spelsystem som känns lite spännande för oss som har varit här ett tag. Så jag tycker det känns positivt. Det gör det faktiskt. Och lite yngre killar med också. Det blir en annan blandning. Jo, så är det ju. Så är det ju. Men jag tycker det känns bra ändå faktiskt. Det känns fint. Hur många mål ska du göra då? Jag hoppas väl på 10 i alla fall. Under läktaren till Stora Valla så finns det ett legendariskt materialrum som går under namnet Skitiga Bullen. Här, i den lite trånga miljön, så har massor av fotbollslegendarer suttit och druckit kaffe och pratat fotboll förstås. Strax utanför i korridoren så möter vi Tobias Solberg som nu har gjort många säsonger i Degerfors. Ja, det stämmer. Var 1998 fick jag göra min första säsong här som junior och sen 1999 har jag varit med i A-truppen så det har blivit många år här nu. Hur är det? Du kan väl berätta lite om åren som har varit här? Ja, det var många roliga år om man tittar tillbaka och det har hänt mycket. Många spelare och ledare som man haft genom åren som har gått där. Det var ju division första A-truppen. Så vad gjorde de ju om när Superettan skulle bildas? Och då var vi division 1 och sen klarade vi inte det och behålla bara bland de 8 främsta tror jag serien. Utan vi hamnade i division 2, dåvarande division 2. Och var där ett antal år sen lyckades vi gå upp där 2004 tror jag.
och ta steget upp till Superettan. Haft många bra år där. Åkte 2008 åkte vi ur. Lyckas ta oss upp 2009 igen och nu är vi kvar i Superettan och förhoppningsvis även i fortsättningen med här. Spelande tränare du, så du är på bägge sidor nu. Ja, nu är det lite spännande för år. Både jag och Andreas Holmberg har ju gått från att vara spelare till att mer att komma in på ja, tränarrollen, mer assisterande till Stefan nu. Och det är väl tanken med båda oss att vi kommer finnas behjälpiga och vara med ifall det händer mycket i truppen. Vi har inte så stor trupp, men ifall det blir skador och sådana bitar så ska vi ju finnas behjälpiga där. Men annars är vi, huvudfokus är ju tränarbiten för oss där då. Jämför upplagan i år med tidigare? Ja, men det känns bra, vi har fått en bra stämning tycker jag i gruppen. Vi jobbar hårt för varandra, där vi har sett. Sen är det ju alltid många nya in, men känslan är god så här inför premiären. Det måste så hälsa Tobias Solberg, så han, ni har en historia ihop också. Ja, stämmer. Jag och Dave har jobbat många år, en tiotalet år här på fotbollsnaset här i Degerfors. Jag har varit med som en instruktör under hand och hjälpt han. Eller framförallt lärt mig mycket av honom. Han är ju min mentor om man sitter så där. Man har tagit till sig mycket, mycket influenser i form av träning och engagemang och driv kring fotbollen. Han är ju en fantastisk människa på alla de sätt. Inte bara det fotbollsmässiga planet utan även annars med. Så vi har haft många timmar tillsammans. Vart hamnar Degerfors i tabellen? Oh, svårt tippa. Jag hoppas vi kan bjuda upp och vara med lite bättre än förra året på våren här, så kommer vi nog hamna på den övre halvan, det hoppas jag. Du kom ju in här under hösten, du kan väl berätta om det? Ja, det blev ju efter en match mot Örgryte som blev förlust med 3-2. Och någon dag efter det så ringde Patrik och hade ett förslag då. Han ville kliva den och undrade om jag kunde tänka mig att ta A-lagsjobbet tillsammans med Jonas Lindskog. Och på den vägen är det. Mm, men då hade du redan haft något år i Degerfors här, så du kände det här med hur det var med yttre tryck och så där. Var det bra att ha varit nära innan du kliver in? Ja, det var säkert ingen nackdel. Jag har ju jobbat här sedan januari 2014 så att fått känna klubben och alla spelare och ledare runt omkring. Så att det var säkert ingen nackdel utan det var nog bara positivt. Vintern har den sett ut då? Den har sett bra ut. Så att jag är nöjd med försäsongen. Vi har haft en hel del bra resultat. Något sämre naturligtvis också. Lite upp och ner som det en normal försäsong brukar vara. Det är väl mars månad som jag tycker har varit lite hackig för oss. Tyvärr lite tråkiga skador och sjukdomar som har stört sista biten in. Nytt spelsystem här också. När beslutade du för att byta spelsystem? Det var efter att jag pratade med Andreas här. Så fick jag mig på lite tankar runt 3-5-2 och... Det var vi pratade om ett tidigt hus, alltså, även Patrik var med lite i den processen. Kände att det var dags för något nytt och sen framförallt hur kan vi bli tätare bakåt. Vi var ju faktiskt det laget som släppte in mest mål 2016 i Superettan. Och ska det gå bra i år så måste 14 mål bakåt bort i alla fall på något sätt. Andreas Martini, Glimts fotbollsexpert här, 3-5-2, förklara lite. Det är ju en arbetsmodell som kan ge dig väldigt många olika möjligheter i att anfalla och försvara givetvis. Man kan producera matchbilder på ett ganska mycket tydligare sätt, tycker jag i alla fall. Man kan kombinera sina sifferkombinationer lite som man känner, men man har en byggsten i en trebackslinje och sen så får man formera det ut efter vilka spelartyp man har helt enkelt. Och i Degerfors fall så håller jag med Stefan, det har sett jättebra ut i många matcher i år. Stefan, det här med att ni hade bekymmer här med försvarsspelet och släppt in bra mycket mål. Det måste ha varit en huvudvärk här när du funderar över den nya säsongen. Ja, det är klart. Det är ju... Antingen ska du göra en massa mål framåt då, så att det kompenserar det. Men tittar du på de lagarna som vinner serier eller som tillhör toppen så
släpper de inte så mycket mål bakåt heller. Så att, sen är det ju en process, allt det här liksom, så att vi får bygga långsamt så att säga. Och vi försöker med vårt försvarsspel först. Sen är ju anfallsspelet ligger ju hela tiden i en förbättringsfas så att säga. Men vårt försvarsspel måste i alla fall vara bra nästa år, eller under den här säsongen. Om vi tittar på ditt eget försvar, vi börjar med målvakter, vad säger du där? Ja, det har ju varit ganska jämnt skägg faktiskt under en lång tid här. Oskar fick ju chansen här de fem sista matcherna i fjol. Gjorde det väldigt bra och har fått fortsatt förtroende där. Men Jesse är ju i hälarna på honom och naturligtvis vill ta tillbaka första handskarna så att säga. Så att, men det är två ganska jämna målvakter faktiskt. Backlinjen då? Ja, den är bra. Alltså, nu har vi ju tyvärr fått lite problem med Jonas. Han har en problem med en disk. Vi har Hampus som är tillbaka efter en lång rehab-historia. Så att är alla tillgängliga där så är jag inte dugg orolig faktiskt. Vad tycker du Andreas när du tittar på målvakt och tittar på backlinjen? Alltså backlinjen på pappret ser ju bra ut. Sen fick man ju en olycklig skada på Emil här i början av försäsongen. Har täckt upp det med två lån ifrån Norrköping samtidigt som man hade Bröjn. Så där tycker jag man ändå har en bra backup. Centralt har ju Viktorsson givetvis varit en viktig kugg ihop med Jonas Olsson och Zachrisson. Nu är båda de två borta med skador. Och ser man över det då så har man Erik Sax som är en duktig spelare men som är ganska oprövad på den här nivån. Och du har Solberg och Holmberg som kanske inte tränar lika mycket som de gjorde förut. Men fortfarande så pass duktiga spelare som de ska kunna rycka in då. Men står man här idag och tittar på hur det ser ut så tycker jag nog att backlinjen är det man får kanske jobba lite extra med i början här, när det har blivit som det har blivit. Är det så Stefan? Om Andreas säger så, så är det så. Nej men vi jobbar, det är ju ständigt. Varje vecka är det upprepning av vad vi ska göra i vårt försvarsspel och alltid en liten tillbakablick, vad kan vi justera och den hela den biten. Så det är ju ett levande forum så att säga hela tiden. Mittfältet då? Ja, där har ju Sebastian Olsson och Nikola Lardon har gjort det väldigt bra tycker jag, centralt. Där finns ju också Tobias Solberg som backup och de här unga killarna Filip Stankovic och Oliver Nilsson finns också där liksom som kan göra inhopp även om de kanske just nu inte är direkt aktuella för en startelva så att säga, men bra coming boys där. Anfallsspelet och spelarna du har där? Ja, vi har ju Spettim, en erfaren bra anfallare som har gjort mycket mål. Har ju visat jättebra go och gry i början på säsongen där, men fick ju tyvärr den här hjärnskakningen mot Djurgården som har grusat lite tycker jag. Han fick precis den matchen som jag tycker Spetten behövde ha. Göra två mål, vinner matchen inför mycket media och mycket publik liksom, där kändes som det boostade igång Spetten på ett bra sätt. Tyvärr så har han varit borta 4 veckor nu då. Nött vet vi alla liksom att det är en jobbig pjäs för alla backlinjespelare liksom, så han gör alltid vad han ska göra. Han spelar med hjärtat så att säga. Sen har vi Sargon, en bolltrollare, en poängspelare. Ska bara få lite tid att växa in i Superettan-kostymen på ett bra sätt. Vi har ett lån från Djurgården, Majan Bela. Snabb spelare, bra in mot en. Men han behöver också tid att akklimatisera sig här liksom och hitta rätt i sin roll och i laget. Han har inte gjort mer än kanske 90 minuter här. En halvlek mot forward och en mot Åtvidaberg när han fick gå ut med ont i sin fot så att säga. Så att, ja, det gåven har vi. Haft problem hela försäsongen lite med lite känningar här och där, men var ju tillbaka mot Åtvidaberg. Är ju en ny och lite annorlunda roll för gåven att få ha utgångsläge mer centralt. Tror att det i långa loppet kan bli utvecklande för honom. Visade sig vara jättebra här mot Odenberg och ja, tyvärr när han blir frispelad och blir ren så får han ju en bristning i baksidan där och är väl precis som de andra
tillbaka någon gång i maj kanske. Mittfält anfall som du ser på det, Andreas? Men det är lite det Stefan inne på, både Laddan och Sebastian tycker jag är fantastiskt skickliga mittfältare, och sen har man haft väldigt skickliga omställningsspelare i Gåvend och Sargon framför allt som oftast då, även Nutt har väl tillbringat sin tid där uppe, så att det, jag tycker det har sett riktigt intressant ut. Det är ju alltid, det skiljer sig alltid mellan träningsmatcher och seriematcher, men kan man få en effektivitet i sitt bollinnehav och en effektivitet i sitt djupledsspel och komma till avslut, så tycker jag det ser jätteintressant ut. Spela bra mot Djurgården där i Svenska Cupen, då får ni ju en riktig boost. Ja, självklart. Alltså, det var ju en lite hypad match där med ett svårt motstånd. Ja, det var klart det var, men det var ju liksom en härlig inramning där. Som gjorde liksom att man såg ju på våra spelare liksom att nu jävlar liksom. Och sen får vi ju en perfekt start liksom, och det är ju precis det man behöver. Och sen var ju mycket fokus på Kim Källström återkom så att säga. Så att ja, vi förstörde väl festen lite för dem där, men det var en fantastisk match att ha att vinna i alla fall. Superettan då, Dalkurd pratar alla om, tre lag nere från Allsvenskan, bland annat ett gammal jätte som Helsingborg. Det finns så mycket klassiska lag som helst i den här serien. Hur ser du på den? Nej, Superettan är ju som vanligt en knallhård historia liksom. Sen har ju liksom Dalkurd investerat massvis av pengar i spelare, och det vore ju konstigt om de inte tar hem Superettan. Sen är det ju ett koppel av lag där som kan ta de här, ja, den andra direktplatsen och kvalplatsen. Det står nog mellan en 5-6 lag där som känns lika bra. Men jag tror ändå liksom att Helsingborg har ju faktiskt kvar en hel del av sin startelva ändå. Det är en bra trupp liksom. De fick inte ihop det i fjol på någon anledning, men på pappret så är det ju de, tycker jag, lag nummer 2 i alla fall. Målsättning då, realistisk eller vad man ska säga för Degerfors här när det är dåligt? Det absolut viktigaste är ju att, liksom att man klarar ett kontrakt och helst utan något kval, precis som vi gjorde 2016. Men jag ser ju gärna liksom att vi hamnar i en topp 10 position någonstans där i alla fall. Superettan som du ser på det, Andreas? Nej, det låter som jag låter som en apa här när jag håller med, men det är ju en jättetuff historia liksom. Det är många, många bra lag, många stora organisationer, och Degerfors i den serien kanske inte ligger i topp när det gäller varken ekonomi eller organisation, så att man får jobba hårt här, men det har man gjort bra i många, många år och kommer säkert fortsätta göra nu igen då. Så att gör bara Stefan som jag säger, så är det garanterat en topp 5-plats. Vad anser du om starten då för Degerfors? Hur viktig är den som du ser på den? Nej, det kan man aldrig bortse från, att det är viktigt att få en bra start. Man får lite arbetsro och lite trygghet, och att spelarna någonstans känner att man är på rätt väg. Men det tycker jag redan man har visat i Svenska Cupen till exempel, att man är på rätt väg. Man har gjort det bra. Man har visat att man kan stå upp mot bra lag och till och med vara bättre än vissa bättre lag då. Så att kommer bli bra. Stefan, huvudtränare nu då från start här. Du kan väl berätta hur speciellt det är att vara huvudtränare för Degerfors IF? För det är ju inte stort här och alla vet vem du är. Och, ja, affären när du går och handlar. Och... ja, men det... Nej, det känns bra om man säger så. Jag trivs. Det känns väldigt bra här i klubben med allt. Både spelare och den organisation som finns runt Degerfors. Så att... Det finns inte så mycket med att säga, att man vill göra ett bra jobb och se till att det går bra här. Känns det att det är ett stort ansvar? Ja, det är klart det är, men det är det ju för alla liksom, som är tränare på elitnivå, oavsett om det är hockey eller fotboll eller vad det nu än är, så ligger det alltid ett tryck på en huvudansvarig tränare så att säga. Så att... Men här är det lite speciellt? Ja, det är både på gott och ont, men än så länge så har det bara varit positivt tycker jag. Glimt Sports fotbollsmagasin presenteras i samarbete med
KMTI, maxat med energi. Roumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Kevab. ICA Supermarket Skåre, Hagalunds montage, Kevab och Liverpool Travel.